I Talangen i sommar så har det också funnits en juniorklass där själva tävlingsmomentet inte har varit det viktigaste. Men inför finalen så hade juryn utsett något av vinnare eller åtminstone ett par lovande representanter av talanger som kanske kommer att vara med i den stora talangen om några år. Och i juniorsolistklassen blev det Frida Wannberg. Här har vi henne med Leonard Cohens Hallelujah. Well, I've heard there was a secret chord that David played and pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor fourth. Hallelujah.
Wahlberg! Hur känns det, Frida? Superbra. Ja, vad härligt. Hur har dagen varit då? Den har varit bra. Ja, och har du varit nervöst? Lite, men det ska alltid vara. Ja, men eller hur? Hörru du, hur förlåt, frågar man, hur kan du ha så bra röst? Hur mycket sjunger du? Sjunger ofta, och rösten har jag fått från mamma. Ja, se det. Det är bra. Nu blir hon glad också. Hörru du, du ska få ta emot lite priser här av Lena Widerstrand. Blommor, diplom, pengar som du använder nu i framtiden och lite väskor. Stort grattis. Nu kommer de jubla och applådera ännu en gång. Mina damer och herrar, Frida Wahlberg! Amen, amen. Sveriges Radio spelar in detta.